här sidan heter Google SketchUp och jag ska visa er hur man bygger ett hus. Först börjar man med den här och gör golvet till huset. Och sen ska man göra såklart göra väggarna. Då håller man in på den här och drar ända in till, till andra hörnan. Och sen drar man upp. Och så, sen gör man det på alla andra sidor. Ja, sen så ska jag göra taket. Då använder jag den här och drar från det hörnet till den och samma sak på andra. Och sen kanske jag vill se lite högre ifrån eller ifrån. Då använder jag den här. Med den här kan jag liksom vända och dra upp så jag ser bättre. Och sen när man ska göra taket så använder man den här. Och drar upp det så. Och sen så kanske vi säger och jag gör ett lite fel. Så. Och den jag vill inte den ska vara där. Då använder jag det här suddet. Och om det är bara det här strecket som blir fel, då tar jag bara bort den som är bara strök över den. Men nu vill jag ta bort allt. Och det. Så nu vill jag färga. Då kan jag välja vilken, så här, om jag vill ha vatten, trä eller metall eller så här, trä. Eller så här sten. Och jag kanske vill ha trä. Då tar jag den här. Och den här färgen kanske är fel. Så jag trycker på edit och kanske vill ha blått. Då blir så. Och sen så fixar jag alla sidor. Och det här är liksom inifrån huset. Då kan man trycker man på den här blåa pilgrejen. Och då kan man liksom dra liksom in den så. Och då kan man så här fixa färgerna inne. Och som jag visade innan så kan man ju bestämma. Och om jag liksom bara vill ha färg och in sen mönster eller något, då kan jag bara trycka på den här färgcolor här. Så jag kanske vill ha rött. Då fixar jag det på alla. Och kanske rosa golv, säger vi eller något. Och svart tak. Eller samma färg. Så, och sen så har jag gjort det. Och då går vi till utsidan och fixar taket. Så. Och jag vet inte om jag visar innan, men jag ska dra från det här hörnet ända till det här andra hörnet. Så. Nu blev det fel, så där suddar jag med den här suddet som är här. Och sen jag måste zooma ut. Då använder jag bara den här som är där. Om jag vill zooma ut, då drar jag mot mig. Och om jag vill zooma in så drar jag liksom inåt. Så. Och sen så drar jag med den här pennan från det här hörnet till det här hörnet. Och samma med den andra. Så. Sen så använder jag de här pilarna. Håller i mitten och drar uppåt. Så att det blir tak. Så. Och sen vill jag kanske färga det med trä. Så. Då så färgar jag det. Och om jag gillar den här färgen behöver jag liksom inte ändra den eller något. Och sen med den här så här kan du liksom dra upp och sidor och grejer. Men inte så här snurra som man kan med den här.
sen så kan jag visa hur man gör cirklar. Då gör man här. Man bestämmer hur stor man vill ha den. Jag vill ha den liten, kanske. Så, kanske en liten där. Så. Och jag kanske vill ha den så här i bara grön och inget så här mönster eller något. Då trycker jag på den här. Och sen kan jag gå hit och trycker jag på grön. Och så färger. Så. Och det är som man gör. Ah. Och jag hoppas ni har använt er för det här sen och så.